Hej. Och välkommen då till Fiol för nybörjare, lektion 14. Tror jag att det här måste bli då. Men då är det ju så att har du kommit så långt så är du ju inte nybörjare längre. Så att då får du ju börja söka låtar som du vill lära dig. Och jag har skrivit en liten innehållsförteckning för allt som finns på min kanal då, men det är 5 sidor, men jag har några låtar då som skulle kunna vara lämpliga att fortsätta med. Och det är, då läser jag låttitlarna nu, så får du söka på dem själv. Polska efter näktergal. Husby brudmarsch. Äppelbo gånglåt. Janmors polska. Visa från Benjan. Drutchenkalleiken. Soding Anders vals. Ingeljans gånglåt. Polska efter båtsman däck. Gärdebylåten. Gånglåt efter lekat Mats. Och Leismepers brudmarsch. De här är då ordnade lite grann i svårighetsgrad. Så. Ja, då skulle jag kunna säga hej och lycka till då, men jag måste väl lära ut en låt idag också. Och då tänkte jag en schottis från Västra Dalarna som heter Böl-Olles schottis. Och det är en sån där som går i moll först och så går den i dur sen. Och mollskalan är så kallad ren moll. Det innehåller alltså samma toner som durskalan. Durskalan är D-dur. Och mollskalan är från D, tre toner ner, och samma toner, B. Alltså D-durskalans toner, fast från B till B. Det är första reprisen i Böl-Olles schottis. Sen går den över i vanlig D-dur. Då ska vi se. Ska jag spela? Jo, jag måste bara spela den en gång bara. Thank you.
Den här tänker jag lite stråkföringen. Jag tycker om schottis om man binder ihop 2-2 så man får liksom extra skjuts på 1-2-3-4. 1-2-3-4. Och det får man genom att binda ihop 2-2. Så då får man skippa den taktiken. Där. Då kommer man in i den igen. Så det är mycket sånt i den här. Att man får hitta tricks för att så snabbt som möjligt komma in i 1-2-3-4, 1-2-3-4 för att få den här skjutsen på. Schottis är ju 1-2-3-4, eller hur är det? Hopp, hopp, för att få skjutsen på det där. Inte helt nödvändigt, men roligt. Nu tar vi den sakta. D-sträng, lös D-sträng och lös A-sträng. Samma problem att det slutar på ett nedstråk och jag vill börja på ett nedstråk. Då kan man göra så. Men det blir oftast lite fjuttigt. Så jag väljer att göra. Och så tar jag lös D-sträng. 1-2-3-4-1. 1-2-3-4-1. Så det finns lite olika stråklösningar på det här, men nu tar jag den sakta med min stråklösning. Thank you.
en gång till sakta och så tar jag bort drillar och sånt där. En sista gång i tempo. Så blev min version idag och
lycka till. Leta låtar, leta bland mina inspelningar, leta bland andra inspelningar, leta på alla möjliga ställen. För det är ju ändå så att det är lättare att lära sig en låt som man tycker om. Även om den råkar vara lite svår. Än att lära sig en låt som är lätt, men som man inte tycker om. Så. Ja. Kör på med den kunskap du har. Och behöver du mer kunskap, så sök. Behöver du teori, så sök på mina teorilektioner för skalor och ackord. Jag har 2 teknikövningar. Och du söker på samma gamla sätt. Hans-Erik Nyström där ute. Teknikövning 1, teknikövning 2, teorilektion 1, 2, 3, 4, 5, 6 och så vidare. Och en jädrans massa låtar. Lycka till! Spelmanshälsningar. Eller hur gör man? Det vet jag. Det finns ingen. Det finns inga speciella hälsningar. Alla som spelar är spelmän.